Så, välkomna till tutorialen Maze Game. Vi ska göra ett labyrintspel med en spelarkaraktär som ska plocka upp små diamanter. När karaktären har plockat upp alla diamanter så kan han nå skatten. När han har nått skatten så flyttas han till nästa level. Och vi ska göra små fiender som patrullerar fram och tillbaka som ger honom skada eller henne. Vi ska börja med att göra ett nytt projekt. Och det ska då vara av typen drag and drop. Och vi döper det till Maze Game. Så. Sen så ska vi ta de imagefilerna som vi har zippat upp och stoppa in dem i projektmappen. Så då går vi till Documents och Game Maker Studio och Maze Games och så flyttar vi in imagemappen där. Och då ska vi börja med att göra sprites för alla de spritesen som finns i imagemappen. Så vi börjar med att högerklicka, create, och samma namningskonvention som tidigare, player, vi importerar. Så. Den där behöver vi inte se igen. Och vi tar nästa. Target. Och det är vår lilla skattkista. Och sen så vill vi ha diamanter. Och sen så ska vi ta vår spindel. Och då har den en animation som går till vänster och en animation som går till höger. Så vi ska göra sprites för båda dem. Och då är det left på left. Och då kan vi kolla att den verkligen går. Och vi gör den. Och så ska vi göra den till höger. Och vi kollar att den också fungerar. Yeah. Och så har vi en liten dörr som ska kunna öppna sig. Det är en stenbumling. Och så har vi lite väggar. Och sen så har vi lite hjärtan som ska symbolisera antal liv. Så. Sen så ska vi skapa objekt till nästan alla våra sprites. Vi ska börja med player. Så. Och vi lägger på player-spriten. Och sen så kör vi target. Så. Och så kör vi diamond. Och sen så ska vi köra monstret. Men här ska vi inte lägga på en sprite, utan det ska vi göra senare.
eller vi ska göra det i kod. Så den här ska vara helt sprite-lös till en början. Men vi vill ha en dörr. Dörren ska vara solid, för den ska vi inte kunna gå rätt igenom. Så det är viktigt. Solid på dörren. Och väggen ska även den vara solid. Hjärtat ska inte göra ett objekt för hjärtat ska skrivas ut med hjälp av ett draw-event. Så den behöver inte ha ett objekt. Så, då har jag skapat mina sprites, jag har skapat de objekt som jag behöver just nu. Jag kommer göra några fler. Då ska vi börja med att gå in på Options och Main. Och så ska vi ställa in att den ska gå i 60 frames per second. Apply och OK. Och sen så ska vi börja lägga ut i rummet här. Och då ska det vara 1024x768. Och jag ska förminska rummet lite. Så. Här kan jag även jobba i lager. Lite som i Photoshop. Jag har en bakgrund. Den byter vi till vit. Så. Blir lite lättare. Jag har ett default-lager som är mitt första lager. Och jag ska byta namn på det. Och så ska det få heta Wall. Oj. Så. Och beroende, precis som i Photoshop, så beroende på hur lagren ligger här. De objekt som ligger i det översta lagret är de som kommer längst fram på skärmen. Så kan jag jobba med ett Z-led, en djuphet helt enkelt. Och då vill jag börja med att lägga ut min vägg. Så. Och jag håller ner allt för att ha hejsvis. Det här går jag vidare. Men nu ska jag inte släppa här. Så jag håller ner allt, för då kan jag måla ut de här. Jag börjar med att se till att jag får som en liten ram runt. Sen så lägger jag ut. Som en labyrint så här. Så. Och sen så vill jag ha ett nytt lager här. Trycka på den. Och i det här lagret, jag ska renamea det, så vill jag ha mina karaktärer. Så. Och så ser jag till så att jag befinner mig i mitt nya lager, och då ska jag ställa ut spelaren. Så. Och sen så vill jag ha två stycken rum till att börja med. Och då kan jag faktiskt duplicera mitt första rum här. Så. Och så ser jag till att jag är i mitt nya rum. Och här, oj nu ska jag vara i rätt lager. Här kan jag göra lite förändringar. Jag lägger ut några till. Något sånt. Så då har jag två stycken rum.
med väggar och en spelarkaraktär. Och om vi går tillbaka till det första rummet, så kan vi provspela. Och det händer ju ingenting. Men jag ser i alla fall att allting finns här. Jag har min spelare och jag har själva rummet med väggarna. Nu ska vi göra så att spelarkaraktären kan förflytta sig, eller att vi kan kontrollera spelarkaraktären med hjälp av piltangenterna. Och då behöver vi gå in i Object Player. Jag kan stänga ner den här Room Editorn så jag får lite mer space, plats alltså. Och då vill jag ha ett event som är av typen key down. Och då börjar vi med left key, alltså vänster piltangent. Och när jag håller ner vänster piltangent, då ska följande hända. Och då ska vi gå till movement här. Och då vill jag använda mig av funktionen jump to point. Och då vill jag att den ska hoppa 4 enheter i minus x-led, för det är vänster. Minusvärde är vänster och ett positivt värde är höger. Och de här ska ju vara relativa. Så, vi testar. Ja, vi gör en höger också, så testar vi. Så vi gör right, key down right. Samma sak här, och då har jag den här recently used, så då kan jag gå direkt hit. Och här ska den ju då ha ett positivt värde, men i y-led så ska den fortfarande vara 0. Relativt. Och så provar vi det. Så nu kan jag gå till höger, jag kan gå till vänster, jag kan inte gå upp och ner. Och jag kan gå jättemycket till höger. Och det ska vi också ändra på så att vi inte kan gå igenom väggen. Men vi ska göra klart de här. Vi ska göra upp och ner också. Key down up. Och då ska vi ha jump to point. Och då ska ju x vara 0. Men y ska vara minus 4. Och den ska vara relativ. Och sen så vill jag ha mouse down. Down. X fortfarande 0. Y 4. Relativ. Sen så vill jag ha en sista här också. För att liksom ha som en säkerhetsgrej. Att när det är ingen key down, så behöver jag också berätta vad ska hända. Och då vill jag ha att den ska snappa till griden. Alltså den ska ställa sig liksom på rutnätet. Så den kan liksom inte hamna mitt emellan någonstans. Snap to position. Och vi jobbar med 64x64 i det här projektet. Men det blir väldigt stolpigt om den ska hoppa till en position på 64x64. Så vi kan ha kvar det på 32x32. Det är inte optimalt, men det blir lite bättre. Så vi provar. Eller vi ska inte prova än. Vi ska göra kollisionen med väggen först. Så vi gör collision med wall. Och när spelaren krockar med väggen, då ska följande ske. Set direction variable. Och direction ska då vara 0. Och då, det betyder att den stannar, helt enkelt. Så nu testar vi. Jag kan gå ner. Jag kan gå upp. Och ni ser att den hoppar lite så. Och det är jättebra. Och den krockar med väggen. Perfekt. Och då så ska vi sätta ut, vi ska gå tillbaka till vårt rum, och så ska vi sätta ut den här kistan. Så lägger vi den där.
Och så ska vi gå in i spelaren. Och så ska vi säga att när spelaren krockar med kistan, object target, då ska den gå vidare till nästa rum. Och då är det go to next room. Så ska vi se att det funkar. Och sen så ska vi göra så att det blir lite svårare än att bara gå och hämta den där kistan. Ja, jag plockade upp kistan eller krockade med kistan. Och då var jag direkt förflyttad till mitt rum nummer 2. Bra. Nu ska vi skapa monstren och vi ska göra så att monstren kan gå fram och tillbaka i banan. Så jag öppnar upp vårt monsterobjekt. Och jag la ju inte på någon sprite till en början, utan jag vill att den ska lägga på en sprite när den skapas. Och då kommer jag välja att den lägger på spriten som går till vänster och att den börjar direkt gå till vänster. Och så kommer jag lägga in en kod så att när den krockar så ska den byta riktning. Och beroende på vilken riktning den hade från början så kommer den lägga på sig rätt sprite. Så om den har haft en riktning till vänster, då kommer den krocka och gå till höger och då ska den lägga på sig höger spriten. Så då ska vi göra så här. I create-eventet så ska vi lägga in följande. Vi ska då börja med, det här är ju startgrejen. Set sprite. Och då ska den börja med left, den ska gå till vänster. Och sen så går den här väldigt, väldigt snabbt animationen. Så vi ska sänka hastigheten lite på den. Och då är det animation speed. Där kan det ändras sen efterhand. 0,8. Och sen så vill vi att den ska gå i en viss riktning. Och då är det set direction fixed. Och då är det ju vänsterriktningen den ska gå i. Och sen så ska den även ha en speed. Den kommer hålla samma hastighet hela tiden. Och det ska vara 4. Och den ska inte vara relativ, för då kommer den bara öka sin hastighet hela tiden. Så ingenting av det här ska vara relativt, utan det ska vara ett fast värde. Så. Så det här är initialt. Så här kommer spindeln börja gå. Och sen så ska vi göra den här kollisionen med väggen. Så när spindeln kolliderar med väggen, då ska den byta riktning. Där. Den ska byta. Oavsett vilken riktning den har så ska den byta riktning. Och nu så ska vi göra en if-sats. Så vi ska kolla med hjälp av en variabel vilket håll spindeln springer åt. Och beroende på det svaret så ska vi då utföra ett spritebyte. Så här har vi if. Lägger vi den direkt under här. Och den variabeln som vi vill kolla är en variabel som heter h-speed. Och då ser vi att det är en built-in, alltså det är en inbyggd variabel. Och h-speed står ju då för horizontal speed, alltså den horisontella hastigheten. Så då vill jag jobba med den. Och om den horisontella hastigheten är större eller lika med 0, då, och är den större eller lika med 0, betyder det att den går till höger, för då har den ju ett positivt värde. Negativt värde går till vänster, positivt värde går till höger. Så om den har ett positivt värde, som det här betyder, då ska vi byta sprite. Och nu är det viktigt att jag lägger den här till höger och inte under, utan här. Då så ska vi byta sprite till höger spriten. Och om den nu inte, alltså annars, om den har, det vill säga om den har ett negativt värde,
För det finns ju två möjliga utvägar ur den här if-satsen. Antingen så är det sant, då ska den göra det där. Eller så är det falskt. Och i så fall, ja, nu blev jag fel, där ska den vara. Och om det är falskt, ja, då så ska den ha vänster spriten på sig. Vi går till vårt rum. Vi lägger ut två spindlar. Så, det var väldigt vad svårt det blev. Och då vill vi ha vi vill ha jag vill ha min jag vill ha upp mitt fönster som jag stängde. Nu ska vi se vad jag hittar det då. Där. Och sen så vill jag ha room. Här har vi den. Room properties. Så. Layer view är det vi vill ha. Förlåt. Och spindeln vill jag lägga i lagret karaktärer. Så. Så då går jag på monster. Och så lägger jag ut en spindel här. Och lite viktigt nu att ni ser till att den här frågetecken pluppen, att den hamnar i ett tänkt övre vänsterhörn. För lägger ni den här, då kommer liksom halva spindeln att hamna mitt i en sån 64 frames. Ni kommer förstå. Ni kommer märka om ni gör fel. Så här vill jag ha en spindel. Och jag kan lägga en spindel även här. Så är det en som patrullerar här nere. Då sparar vi och tittar. Eller tittar, så testar, så sparas det automatiskt. Och då ser ni att de vänder så fort de krockar med en vägg och de har även rätt sprite på sig. Så, jättebra. Om nu spelaren krockar med en spindel så ska spelaren dels bli av med ett liv, men det kommer vi till. Men den ska framförallt börja om från början. Så att vi ska gå in i spelaren och så ska vi lägga till krock med monster. Och det som händer när spelaren krockar med monster är ett kommando som heter... Nu ska vi se vad vi heter den. Där, jump to start. Så då hoppar den tillbaka till sin ursprungspunkt. Vi testar bara så vi ser att det funkar. Så då går jag hit och tar... Jag möter döden här. Ah! Där var jag tillbaka hoppad. Super. Och nu ska vi lägga ut en liten dörr som hindrar oss från att ta den här skattkistan med en gång. Utan vi ska lägga ut en dörr som bara öppnar sig när vi har plockat upp alla diamanter som vi också ska lägga ut. Och då ska vi börja med att gå in i Object Door. Så. Och Object Door ska egentligen ha ärva precis samma egenskaper som en vägg. Alltså alla typ samma kollisioner som vi har gjort mellan spindeln och väggen och mellan spelaren och väggen. Det ska också ske genom dörren. Eller med dörren. Och istället för att lägga på kollisioner på hit och dit så kan vi göra så att vi parentar dörren med väggen. Och då betyder det att allt som vi gör med väggen, då kommer den här dörren att få ärva.
Och det är ett jättebra sätt att spara lite tid och vara lite effektiv. Och då går vi tillbaka till vårt rum. Och då lägger jag ut en dörr här, för då har jag liksom blockat in min skatt. Så. Jag kommer inte åt den här förrän den här dörren försvinner. Och sen ska jag lägga ut lite diamanter. Lägger ut en diamant där. Där. Sådär någonting. Ni får lägga ut de här hur ni vill. Och i diamanten så vill vi då lägga ut en kollision med spelaren. Så varje gång spelaren krockar med en diamant så vill vi att då vill vi att diamanten ska försvinna. Så. Och då ska vi kolla att det är på self här nu, att det verkligen är diamanten som försvinner. Så. Och sen så ska vi även göra så att dörren ska räkna hur många diamanter som finns kvar. Och när det är tomt på diamanter, då ska dörren öppna sig, det vill säga försvinna. Så då går vi in i dörren. Och så ska vi göra ett event som är av typen step. Och step betyder, på andra programmeringsspråk så brukar man jobba med lyssnare eller action handler. Men det här är då en typ av en event listener. Alltså den ligger och lyssnar, och då lyssnar den lika många gånger per sekund som det är frames per second. Så 60 gånger per sekund så ligger den här lyssnaren och lyssnar efter, i det här fallet då, hur många diamanter finns det på i rummet? Hur många finns det kvar? Och då ska vi jobba med en funktion som heter get instance count. För nu ska ju den räkna. Och vad är det den ska räkna? Jo, den ska räkna diamanter. Och det värdet som det får ska den spara i en variabel. Och den variabeln ska vi hitta på. Och då ska den få heta diamond count. Så. Och så vill vi ha en ny if-sats här. Om värdet av den här variabeln, det här är som en tom påse, här ska vi stoppa i vårt nummer, summan av diamanterna ska in i den här påsen. Om värdet av påsen är lika med noll, det vill säga finns inga diamanter kvar ute i scenen, då ska dörren öppna sig. Så då behöver vi en if-sats. Så om, och då måste vi berätta vad det är vi ska titta i. Jo, det är den här som diamond count. Så om diamond count är lika med noll, då ska vi destroy instance. Och här är det nu viktigt att vi kollar, ja, self, det vill säga dörren. Så. Då kan vi faktiskt testa detta. Så att jag ska kunna plocka upp alla diamanter. Vi ska göra så att vi får poäng för det också. Tada! Jag fick upp alla diamanter. Det betyder att jag kan... Dörren öppnades och jag kan gå till min treasure och komma vidare till nästa nivå. Det vi ska göra nu, det sista vi ska göra, det är att skapa ett kontrollobjekt som kontrollerar antal liv och antal poäng som vi har. Och då gör vi ett nytt objekt
Och den här får heta Object Control. Och den behöver inte ha någon sprite på sig, för det ska bara vara ett kontrollobjekt. Det ska bara hantera en massa data. Men det ska ha funktioner. Så det ska ha ett create-event. Så när det här objektet skapas, det vill säga när spelet skapas, så ska vi ladda det med liv. Och då måste vi gå ner hit. Set lives. Och då vill vi starta med 3 stycken liv. Det här kan ju ändra sen. Och vi vill starta med en poäng. Och poängen ska ju vara 0. Så att vi initierar de här variablerna. Liv laddar vi med 3. Score laddar vi med 0. Och lives och score är någonting som finns inbyggt i GameMaker. Så de behöver vi liksom inte hitta på. Sen vill vi skriva ut värdet av score. Och vi vill skriva ut bilden på våra hjärtan. Som ska symbolisera hur många liv vi har. Så då vill vi ha ett nytt event i vårt kontrollobjekt. Som ska vara av typen draw. Och här vill vi då, får vi scrolla ner till draw. Och draw. Här. Draw instance lives. Så. Och då vill vi berätta vilken sprite den ska rita ut. Jo, det är den. Vi vill att de ska lägga sig horisontellt, alltså på rad. Och sen så vill vi också berätta var i scenen ska de här hjärtarna skrivas ut. 0-0, det är ju högst upp i högra hörnet. Och den kan vi ha kvar. De kan få börja högst upp i hörnet. Högra hörnet. Och tycker vi det blir fult så kan vi ändra det sen. Och sen så ska vi skriva ut värdet av score. Och det här är själva ordet som den skriver ut. Och vill ni ha det på svenska och skriva poäng här så kan ni ändra det. Men de här citattecknarna måste vara kvar. Men de här vill vi inte ha 0-0 för då kommer de här hamna ovanpå varandra. Jag tror att 200 pixlar till höger, då har vi liksom kommit bortanför de här hjärtarna och sen så lite längre ner, typ 20. Jag tror att det blir bra. Så. Det vi också vill är ju att vi kanske har 3 stycken banor i vårt spel och vi vill ju att antal liv och vår poäng, de ska ju följa med oss i alla de här 3 banorna. Och det som blir knäppt om vi lägger ut den här 3 gånger, det är att den kommer ju nollställas. Så att här i objektet, förlåt inte alls här, här i objektet så vill vi klicka i den här persistent och det betyder att den kommer vara permanent. Lägga in det här objektet i det första rummet så kommer informationen följa med i alla följande rum. Så vi kan spara det här bara för att, och vi kan testa det här. Och se att de skrivs ut på rätt sätt. Det kan vi inte alls göra för vi har glömt att lägga ut den i scenen. Tada! In i room. Och här vill vi ha kontrollobjektet. Och som vanligt, smart att lägga kontrollobjekt upp i hörnet. Då vet vi var vi har dem. Så, nu ska vi testa. Och då skriver den ut hjärtarna på rad. Och den skriver också ut score. Och den skriver ut 0. Men jag får ju ingen score här. Och om jag dör så blir jag inte av med ett liv. Utan jag åker bara tillbaka till startgrejen. Så det ska vi ordna. Och vi har ju redan kollisionen med monstret. Här. Player kolliderar med monster. Och då hoppar den tillbaka till start. Här lägger vi till nu att den dessutom ska ta ett liv. Då måste vi gå ner här. Och då hade vi set lives.
Så först ska den hoppa tillbaka och sen så ska den dra bort ett liv. Nu ska det vara relativt. För oberoende nu vad jag har för, hur många liv jag har, så ska den ju ta bort ett. Så det måste vara relativt. Den ska inte ersätta mitt värde med minus ett. Utan den ska dra bort ett från mitt värde. Så. Och vad som är viktigt här nu då är, det här glömmer ju alltid jag, att den som ska hantera den här informationen, ja, det är ju inte spelaren, utan det är ju object control. Så här måste jag gå in och peka på vem är det som ska få den här informationen. Jo, object control. Så. Och sen så vill jag dessutom då att jag ska få ett poäng varje gång jag plockar upp en diamant. Då går jag till diamanten. Och när diamanten krockar med spelaren, det vill säga när spelaren krockar med diamanten, då så ska ju diamanten försvinna. Men vi ska ju också ge vår spelare ett poäng. Så då går vi ner till set score och då ska vi få ett poäng. Och den ska ju också vara relativ. För att jag vill ju lägga på ett poäng. Det är den summan som jag har. Och likadant här. Vem är det som ska hantera informationen? Jo, det är object control. Så. Vi testar och ser att detta funkar. Jag får ett poäng. När jag plockar upp den där. Och jag ska också då bli av med ett liv. Ja, det stämmer. Det sista vi ska göra, det är att om jag nu blir av med mitt sista liv, då ska spelet startas om eller stängas av, eller jag ska förlora helt enkelt. Och då lägger vi en lyssnare i vårt object control. Så vi öppnar upp den. Och då vill vi lägga in en step. Och den här step, den här lyssnaren, den ska alltså lyssna för hur många liv har jag? Har jag mindre än noll? Eller noll och mindre än så? Då ska spelet startas om. Så då behöver jag ha en sån if lives. If lives, där har vi den. Så om liv är lika med noll, jag har inga liv kvar, då vill jag antingen restarta spelet eller stänga av spelet. Vi kör en restart här för att vara lite snäll. Så, vi testar. Och jag blir av med ett liv. Och jag blir av med två liv. Och tre liv och så startar spelet som. Och jag kan, precis som förut, jag blir av med ett liv här då, så att vi ser att det inte är tre liv utan att det är två liv. Då ska jag ta den sista. Och så ska jag kliva vidare till nästa rum. Och då ser ni att min score följer med och antal liv följer med. Så, det var allt.